Feministen och debattören Ann-Britt Grünewald rasar nu mot förra Barendeltagaren Meral Taspas. Det var ju TV3 Direkt igår som Meral berättade att hon planerade att lägga in silikon i brösten, hennes fjärde skönhetsoperation. Hon uppmanade andra tjejer att göra likadant för att få bättre självförtroende. Jag tycker det är väldigt tragiskt. Väldigt tragiskt. Hon borde lyssna på sina äldre kamrater som har varit med lite längre. Grünewald menar att det är direkt farligt att en kändis som Meral går ut och propagerar för silikoninlägg. Nu kräver hon att plastikoperationer ska förbjudas. Jag är helt motståndare till att sjukvårdsresurser ska användas till såna här saker som ju är rena lurendrejeriet.